Så då har vi tittat på vad avloppsvatten är. Lite kring flöde, lite föroreningsparametrar, BOD, fosfor, kväve. Som sagt det var del två. Nu kommer då del tre, kraven på reningen. Och det är begrepp kring detta och framförallt vilka lagar styr hur vi ska rena avloppsvattnet. Innan vi går in på lagar som styr avloppsvattenhantering så måste vi definiera begreppet personekvivalent eller PE. Och vad är då det? Ja, väldigt rakt på. En personekvivalent motsvarar den belastningen som en person varje dygn belastar avloppsvattnet eller spillvattnet med eller reningsverket med. Och här i tabellen så har ni olika parametrar som ni får gärna stoppa Youtube-videon och titta på dem i lugn och ro. Men jag ska fortsätta och tala om den kanske viktigaste parametern som vi har i avloppsvatten, nämligen organiskt material och BOD. Och en personekvivalent BOD 7 motsvarar ungefär 60 till 90 gram per person och dygn. Och Det är ju ett spann mellan 60 och 90 och de här siffrorna är ju erfarenhetsvärde. Det man har sett under många år på avloppsreningsverk, hur mycket alltså antal personer, hur mycket BOD du har ner. Så det här är erfarenhetsvärde. Vi kommer sen till specifikt till lagarna där, där vi också kommer få en konkret definition av personekvivalent uttryckt som BOD. Men det tar vi när vi kommer dit till lagen väldigt, väldigt snart. Så då har vi tittat på personekvivalenter och, och det kommer vi ha en väldig nytta av nu när vi går igenom de olika lagarna som styr avloppsvattenhantering eller påverkar det. Först har vi då ramlagen, miljöbalken, som då är en lag som har samlat ihop ett antal lagar tidigare och gjort ett enhetligt regelverk för just miljön. Och i miljöbalken så är det miljöfarlig verksamhet och hälsoskydd nionde kapitlet som är relevant för avloppsvattenhantering. Och här kan ni gå in och titta på den mer i detalj miljöbalken. För det är som sagt ett otroligt viktigt huvuddokument när det gäller miljölagstiftningen i Sverige. Sen kommer vi till förordning SFS 2004 660 och det är om förvaltning av kvaliteten på vattenmiljön. Och det är då EUs vattendirektiv. Och eh, detta är ju ett direktiv som ska skydda alla vatten. Det vill säga råvatten för och recipienter avseende då exempelvis utsläpp. Och, eh, jag går inte in mer på vattendirektivet här. Men det är ju som sagt en väldigt viktig förordning och egentligen EU-direktiv för att skydda alla vatten som vi har omkring oss. För allt påverkar ju allt annat, så är det. Och nu kommer vi då till avloppsdirektivet eller EUs avloppsvattendirektiv. Och då gör vi helt enkelt så att vi går in och googlar. Så då har vi googlat på Europeiska avloppsvattendirektivet. när jag skrev det på engelska för jag fick faktiskt bäst träff där. Det kan ni se här uppe. European Wastewater Directive. Och då kommer vi till det här Eurolex. Och då kommer vi in på Eurolex. Lagarnas hemsida i EU. Och då är det så fint ordnat att om vi rullar ner här så har vi olika språk för direktivet. Går vi in och tittar på PDF och längst till höger så har vi svenska. Och rådets direktiv av den 21 maj 1991 om rening av avloppsvatten från tätbebyggelse. Och jag rullar ner till artikel 4 som är mest relevant för oss nu när vi är på kursen. Och artikel 4 så står det medlemsstaterna ska säkerställa att avloppsvatten från tätbebyggelse som leds in i ledningsnät före utsläpp undergår sekundär rening eller motsvarande rening. Sen har vi tre stycken här. Då står det senast den 31 december 2000. Om utsläppen härav från tätort var mer än 15 000. Och här kommer det magiska ordet person ekvivalenter PE. Sen står det senast den 31 december 2005 om utsläppen härrar från tätorter mellan 10 000 och 15 000 p.e. Och sen har vi senast den 31 december 2005 i fråga om utsläpp i sötvatten eller flodmynningar om utsläppen härrar från tätorter mellan 2 000 och 10 000 p.e. Så här definierar vi vilka eller vilken storlek på verken som regleras i EU-direktivet. Vän av ordning ser ju förstås här att vi är bara framme på år 2000 respektive 2005. Och som jag tidigare sa när vi talade om historien för avloppsvattnet och framförallt avloppsvattenutvecklingen här i Sverige. Så redan på 60 70-talet så hade vi ju vår avloppsvattenrening utbyggd här i Sverige. Men som sagt så var inte fallet i Europa. Så att det här är då ett EU-direktiv som då förstås är anpassa till hela Europa. Men som sagt här i Sverige så var vi redan till största delen framme 60 70 när det gäller organisk rening och vi börjar även titta på kväverening. Men ni kan titta på den historikvideon som jag gjorde om ni vill gå tillbaka. Nu går vi ner lite och ska titta på två tabeller som talar om vilka riktvärden och gränsvärden som vi måste hålla oss till när vi ska rena vattnet, när Vi ska ta bort föroreningar som organiskt material, fosfor eller kväve. Och då rullar vi ner en bit och då kommer vi till... Ska vi här? här kommer tabell 1. Då står det krav av sända utsläpp från det reningsverk för avloppsverk avloppsvatten från tätbebyggelse som omfattas av artikel 4 och 5 i direktivet. Och vi tittar ju på artikel 4 och ni kan gå tillbaka och titta i artikel 5 också om ni känner för det och titta på det. Och i den här tabellen så har ni då halter och då står det värden, koncentration eller procentuell reduktion ska gälla. Vi har för BOD 25 mg per liter. Vi har också en procentuell reduktion. kan ni själva gå in och titta på när det är aktuellt. Sen har vi något som kallas för kemisk syreförbrukning som vi också har talat om lite tidigare. Och sen har vi då även suspenderat material som det finns så att säga vad som ska gälla över rening. Och här ser ni om det är större än 10 000 eller om det är mellan 2 000 och 10 000 p så allting är kopplat till till storleken i personekvivalenten. Sen går vi ner en bit till. Då kommer vi till tabell 2 och då gäller det krav för utsläpp från reningsverk för avloppsvatten från tätbebyggelse i områden som är känsliga för eutrofiering enligt definition i bilaga 2 avsnitt A. A. Men <hör> som vi talade om tidigare när vi gick igenom varför vi inte kan släppa avloppsvatten orenat ut. För orenat avloppsvatten bidrar till övergödning, fiskdöd, alger med mera, med mera. Och när det kommer till kväve och fosfor som är två näringsämnen så antas dessa spelande en, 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 en... Beroende på hur man resonerar och sånt. Det har varit lite vilket som har mest betydelse om det är fosfor eller kväve. Men den diskussionen kan vi parkera. Utan fosfor och kväve är näringsämnen som påverkar övergödningen i våra vatten som, som vi vill så att säga undvika. Och i tabell 2 så finns det då riktvärde för fosfor beroende på storlek. Och det finns värde för kväve, totalkväve beroende på storlek. Med det så lämnar vi EU-direktivet och går över till nästa. Då har vi gått igenom avloppsdirektivet och då kommer vi till föreskrifter om rening av avloppsvatten från tätbebyggelse och det är så kallat vårt dokument här i Sverige. Och då gör vi precis som tidigare. Vi går in och googlar. Så då har vi googlat på föreskrifter om rening av avloppsvatten från tätbebyggelse. Då får vi träff här, NFS 2016 6. Och när vi klickar på den så kommer vi till Naturvårdsverkets hemsida. Och då hittar vi föreskriften vi söker. Vi ser också här att den gäller från 2017 01 och den är då betydligt senare än EUs avloppsvattendirektiv. Men den kopplar efter oss till EU-direktivet eftersom vi är med i EU. Så att nu ska vi gå in och klicka på den viktigaste knappen här, nämligen pdf och dokumentet som ger oss föreskriften i text. Det vi tittar på först här, då ser vi tillämpningsområde och då ser vi här att den gäller för avloppsrening från tätbebyggelse större än 2000 personekvivalenter eller från 2000 och uppåt. Sen finns det även här för större än 200 PE, men som sagt här kan ni själv gå in och titta. Sen ska vi titta på definitioner och då har vi anslutning. Och här står det tillståndsgiven eller anmäl anslutning uttryckt i personekvivalenter och PE. Och tillståndsgiven eller anmäld anslutning beror på hur stort verket är. Men... När man talar om anslutning så beskrivs den i antal personekvivalenter. Och vad är då en personekvivalent? Är det kväve? Är det fosfor? Är det BOD? Eller är det SUSP? Det finns också med i definitionerna förstås och då rullar vi ner en bit. Och då står det här en personekvivalent pa Motsvarar den mängd nedbrytbart organiskt material som har en biokemisk syreförbrukning på 70 gram löst syre per dygn under sju dygn. Och om ni kommer ihåg så när vi gick igenom tidigare vad personekvivalent var. Så brukar man tala om mellan 60 till 90 gram BOD per person och dygn. Här i föreskriften. Så är det alltså definierat att det är 70 gram per person och dygn som är en personekvivalent. Som då motsvarar det här hur stort ett reningsverk är i personekvivalenter. Och med det sagt så går vi ner en bit till och kommer till tabellerna med våra värde. Och då har vi då tabell 1. Biokemisk syreförbrukning mätt som BOD 7. Och här står då belastning. Det står begränsningsvärde. Och sen står det kontroll och utvärderingsmetod. Men nu när vi pratar här för att gå igenom övergripande. Så har vi belastning och det är då större än 2000 PE. Då gäller en viss koncentration av BOD. Eller om verket är större än 10 000 så gäller en annan koncentration. Men vi ska ju alltid komma ihåg att det här är då så att säga maxvärde och sen det slutliga kravet kommer bygga på vilken recipient du släpper till om den är känslig eller mindre känslig eller var du är någonstans. Men det här är så att säga maxvärde där du, där du inte får så att säga överskrida oberoende av recipient. Men kopplat till storleken på ditt verk i personekvivalenter. Sen har vi en annan parameter. Kemisk syreförbrukning och det är då COD. Och det är ett annat mått på organiskt material. Men jag, som sagt, jag går inte in på det nu här. Men det viktigaste är BOD7. När vi talar om organiskt material, organiska föroreningar i avloppsvattnet. Sen går vi ner en bit till. Och då kommer vi till tabell 3. Totalkväve, alltså ja, kvävet i vattnet. Och då har vi en belastning mellan 10 000 och 100 000 PE större än 100 000 PE, så gäller olika maxvärden. Och här kan ni ju återkoppla till EUs avloppsvattendirektiv. Och då kommer ni se likheter. Det kan vara intressant för er att titta på. Men här har vi då BOD och vi har kväve. Sen har vi också, som vi inte ska glömma bort, fosfor finns ju med i EU-direktivet. Och när det gäller fosfor och kväve som jag sa, så är ju då övergödning kopplat till det. Och om det är fosfor eller kväve som har den största bäringen på eutroferingen eller övergödningen. Det kan vi låta vara här i det här fallet. Men som sagt, vi ska ha med oss kväve, fosfor, B och De här tre parametrarna som är huvudparametrarna för avloppsvattenrening. Nu ska vi gå över och titta på några faktiska gränsvärden som styr ett antal reningsverk här i Sverige. Så, nu ska vi gå igenom ett antal utsläppskrav på olika reningsverk här i Sverige av varierande storlek. Jag kommer inte att gå in på varför kraven är som de är, utan det kommer jag lämna till er och gå in och titta på direktivet och på förordningen vi precis nu gick igenom. Har ni frågor så kommer ni få svar på dem på föreläsningarna. Men, några exempel. Roma, Henrik Henriksdals reningsverk, 1 040 000 personekvivalenter, PE, BOD, 8 mg per liter, Totalfosfor, TUT-P, 0,3 mg per liter och Totalkväve, 10 mg per liter. Visby reningsverk, 70 000 PE, BOD, 10 mg per liter, Totalfosfor, 0,3 mg per liter Totalkväve 15 mg per liter. Klintehamns reningsverk utbyggt nu 2018 19 till 12 000 PE och de får de här utsläppsvärdena. BOD 10 mg per liter. Totalfosfor 0,3 mg per liter och totalkväve 10 mg per liter. Slita reningsverk 8000 personliga kvivalenter. BOD 10 Totalfosfor 0,3. Ljugarns reningsverk 1999 PE. BOD 15 mg per liter eller 90 procents reduktion. Totalfosfor 0,5 mg per liter och 90 procents reduktion. Fundera på detta. Jämför kraven med direktivet med förordningen. Ta med er frågor eller ni får gärna skicka frågor i kommentarsfältet också. Med det så ska vi Lämna lagar och krav. Och jag föreslår innan del 4 som kanske blir den mastigaste delen av de här sju delarna. Att ni tar en god kaka och en dito kopp kaffe. Innan ni går in på del 4 Behandlingsmetoder.